Vilken fin växelspak. Fin bil överhuvudtaget. Tack Olle. Och fin kar. Ja, don efter person. Men vad det gällde Netflix så var det ju... Ja, där vågade ju typ inte lägga upp en enda bild först. Sen nej, ville de ju att... definitivt. När de såg att det gick bra. Då ja, bara, mata ja, på nu Olle. Mata ja, på nu. Jo, men nu... just... Nu är nog mötet över. Nu är det något... något om vad då säsong två eller? Nej, utan nej, om du ska få vara kvar. Ja, alltså nu höll jag på att avslöja grejer, det ska jag inte göra. Nej, han men, är kvar, han är kvar. Det var det du var på väg att säga. Nej, nej, utan jag var på väg att säga vad som från början egentligen hände med min figur. Thomas Rask. Storm. Storm. Thomas Storm. Rask, det är någon bonn. Rasken stamtäckte jag. Men han var också en lurendrejare. Ja, ja. Ja, ja. Oh, ja. Ja, verkligen. Också. Låt ja, oss inte fastna vid Thomas Rask. Nej, men nej. Inte heller Thomas Quick. Nej. Nej, din... Lasermannen däremot... Bor här? Nej, det nej, vet jag inte. Men han åkte ju... Det var ju där borta han blev tagen. Ah, okej. Okay. Spännande. Jag tror att det var där, eller där. Men jag tror där. Var det samtidigt som du bodde på den här gatan? Nej, nej. Nej, han åkte ju dit långt innan jag hade flyttat hit. Apropå Instagram, Olle. Mm. Ja. Om jag säger slida in i DM. Mm. Vad säger du då? Ja, nej, tyvärr. Men nej. Du vet vad det innebär. Förlåt nu. Nej. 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 Nej, du gör nej, det var det, var nej, det, jag var det jag menar med tyvärr. Ja, tyvärr. Okej. Okay, men, okay, men om jag ser det i ett sammanhang då kanske jag ändå fattar det. Men vad skriver de nu då, de som slidar in? Är det ingen som liksom uppvaktar dig? Ja, men det kanske är, men om man då alltså jo, det kan nog hända. Men jag tycker det är roligt när du skruvar på det. Ja. Nej, det bara kliar näsel på. Jag tänker efter snabba cash-succén här nu så borde det ha ramlat in några DMs i alla fall. Ja, men det har det. Ja, det har det gjort. Ja, ja, det har det gjort. Ja, check. Men Olle är lycklig, det är det han försöker säga. Här, ja, här har ni ingenting att hämta. Nej. Eller? Nej, så är det faktiskt. Om vi skulle jämföra succén med snabba cash och Care of Segemyr. Mm. Vilken av dem, alltså de här succéerna, alltså... Vilken succé är mest liggvänlig skulle du säga? Förstår du vad jag ja, menar med så det? Här, ja, men i sådana fall, Care of Segemyr, ja, då var jag ju aktiv. Singel? Ja, det du säga? Vi höll ju på under lång tid att spela in den. Mm. Och under långa perioder där var ju singel. Okej. Okay. Care of Segemyr var kunde det vara god utdelning på. Jag hade ju faktiskt även personer sagt, som var väldigt lik mig, eller vi var väldigt lik varandra, som ja, även nyttjade detta. Som på fick sant, ligga på grund av att de såg ut som Anton ja, i Care of Segemyr. Säger gemensam bekant. Och jag förstår det mycket väl, för då, den personen jag tänker framförallt på nu, ja, där var det också, han led ju så himla mycket av det här, berättade hon, vår polare. Av att vara lik dig, menar ja, du? Ja, fasen, jämt och ständigt så trodde de att han var jag. Eller okay, det vet jag inte, men enligt henne var det väldigt mycket så. Ja. Ja, men sen så kom han väl på att ja, ibland går det väl att nyttja också. Ja. Och det, tyckte du det var skönt att någon annan kunde ta över? För det, annars hade det blivit så jävla mycket knulla. Nej, men alltså... men, liten stand-in, jag skickar min stand-in. Nej, så var det ju inte, va? Nej, nej. Vi träffades live en gång, jaha, vad jag vet. Okej. Okay. Men vi hejade inte på varandra, så vi var bara på samma tillställning. Ni båda visste om. Ja, oh, ja. Men vilket får mig osökt att tänka på, Olle. Det är jätteofta som jag får höra att folk tycker du och jag är lika. Mm, ja, men jag kan fatta. Du kan fatta det? Ja. Nej, men det kan inte jag. Ja, men jag... Nej, jag skojar. Jag skojar, jag skojar. Har du utnyttjat det faktum att ja, du är lik mig? Va? Alltså, inte än. Men, Är det du som är Martin Björk? Ja, det är det. Ja. Har du inspelningsfrilla? Ja, eller? Det har jag. Och jag fastnade i det för... alltså, det här är ju... Nu, jag har liksom vant mig. Och sen så som
tur är så skulle jag säga att jag inte är så, nu hittar jag inte ordet, alltså fåfäng. Nej, vilket alltså, ditt yrke hade inte passat mig. Jag hade mått så dåligt när man måste göra sig ful. Ja, men vad då ditt yrke? Du, ibland gör väl du också skådisgrejer? Jo, absolut. Men det är inte så att du behöver... Jag behöver inte ha en Thomas Frisk frisyr som jag inte tror är din... Storm. Storm. Ja, Storm. Jag kan inte släppa Frisk. Nej, men det gör inget. Men nu tänkte jag mer på Thomas Storm. Ja, nej, men jag gjorde jag också. Ja. Nej, men Thomas Storm frisyr. Förlåt, nu kanske det är så här. Det kanske är din favorfrisyr. Men nej. Enligt min smak är det inte... Nej, det är ingen jättefin frisyr. Det är inte min favoritfrisyr. Senare den samma dag så fick jag en skärmdump på att då hade den gått in på 10 i topp världen över. Oj! Ja. Oj! Ja. Vad häftigt. Och jag, då, på den skärmdumpen då låg The Crown låg 10 och Snabba Cash låg 8. Snyggt. Ja, och det tyckte jag. Det var ju jätteballt. Ja, och sen så vet jag att den... Nu vet jag inte. Nu har jag ingen aning. Jag har ingen aning. Nej. Men jag vet att du tänkte dra till med någonting. Och så bara, men jag har fan ingen aning. Nej, men jag tänkte att... Jag tror att den låg i alla fall på 10 topp åtminstone en vecka. Den kanske gör det fortfarande, men det är så länge... Jag har ingen aning. Nej, men vet du vad jag inte har någon aning om? Nej. Nej, det var vad jag egentligen frågade dig. Vad var det? För det har ju gått en kvart här nu. Okej, vad frågade du mig? Nej, jag har redan glömt bort det. Jag tror att det var om löneförhandling. Okej, om jag tjänade Snabba Cash. Ja, det svarade du på. Det var bra, men om du hade löneförhandlat idag, efter den här succén, med vetskapen om det, hade du fortfarande tyckt att ditt första arvode var bra då? Bra då, men jag vill ha mer nu. Ja, okej. Okay. Så ska det bli en andra sväng, då kommer det kosta. Nej, fast då är det så här. Eller har du redan skrivit in att en andra säsong ingår, din dumme jävel? Men du... Olle! Om jag inte hade gjort det... Ja. Martin, ta ett snack med Netflix. Nu är det inte jag själv som pratar, men nej. Då är det så här... Jo, nu är det ju det. Nu är det men det är inte jag själv som pratar med Netflix. Nej. Du pratar ju med dig. Du pratar med negotiator. En negotiator pratar åt dig. En förhandlare. Ja. Vera, min agent. Ja, din agent. Är det din också? Nej, det är verkligen... Nej. Vera har ingenting med mig att göra. Nej. Men då var du tvungen att signa upp det för säsong 2 och kanske 3 också för samma skitpengar. Ja, fast det är inte skitpengar. Nej. Det är det inte. Nej. Oh, nej. Nej, men för samma pengar. Ja. Ja. Är det en stark attraktionskraft som hojåkare? Jag tänker så här, de flesta som pratar hoj, det är ju män. Ja, och där är inte jag intresserad. Nej. Nej, men så är det. Ja. Men alltså, jag har inte tänkt på det. Nej. Det har jag faktiskt inte. Nej. Jag älskar att köra både hojen och bilen. Ja, och det enda liggat, det blir i kurvorna helt enkelt. Ja, faktiskt. Ja. Och det gör jag, nu är det, den är ju slicks på dessutom. Ja, det är det. Så, här ska det liggas. Ja, oh ja. Har ni tur så får ni se Olle ligga här nu längs med Stockholmsvägarna. Inom en väldigt snar framtid. Ja. Slicksen är på. Ja, de är det. Alexander. Mm. Och så ska du säga hans efternamn nu så jag slipper säga fel. Fast hur han uttalar... Nej, förresten, det får han göra själv. För han varit här. Nej, men alltså, det är en känslig puck det där. Hur säger man hans efternamn? Ja, Alexander Abdallah. Abdallah. Ja, men sen är det också som... Ja, men vi säger Abdallah. Okej. Okay. Ska vi bara säga det? Vi behöver inte liksom... Ska vi kolla med han? Nej, men vi säger det bara. Vi säger Alexander Abdallah. Det var väl... Ja. Det kanske är fel, men ni vet vem jag menar. Jo, men det jag undrar med Alexander. Är ni verkligen kompisar? Vi privat? Ja, är ni verkligen det? Varför undrar du? Nej, men jag undrar om ni verkligen är det, Olle. Jag får en känsla att du tror det, men jag är inte säker på att Alexander tycker att ni är kompisar. Ja, men jag säger ja. Är du säker på det? Är ni verkligen kompisar? Nu måste vi verkligen ringa. Nej, men... Kan inte du ringa honom och fråga om ni är kompisar? Nu? Ja, gör det. Okay. Ring honom och fråga om ni är kompisar. Okay. För jag är fucking fett osäker. Jag undrar om han har... Du måste ha på högtalare också. Jag brukar alltid säga... Men du, det är ju dolt nummer här. Han kommer inte svara. Har du dolt nummer? Ja. Det har jag haft. Det är jätteonödigt. Nej, han kommer ju tro att det är snuten. Han svarar inte på det. Eller kronofogden. Eller kronofogden. Det borde han inte ha problem med nu. Nej. Ah, ja, vi får inte svara på den frågan. Hur mycket är en kanin?
Ja, men det är 1 miljon. Alltså, visste du det innan eller har du lärt dig? Oj, oj, oj. Det har jag lärt mig nu. Ja, exakt. Jag tänkte väl. Okej. Fan, jag, nu känner jag helt plötsligt att jag har inga bra ord. Och jag har litat blind på alla som har skickat in de här till mig. Att det också stämmer med förklaringen. Okej. Okej. Har du en tabbe på det? Nej, det har jag inte. Har du? Nej, det har jag inte. Har du någonsin haft en tabbe på det? Nej, inte jag själv. Nej, men nej. Du har gjort en tabbe. Det har du gjort. Ja, det har jag gjort. Ja. Men det är en annan sak. Var det det slanget du var ute? Nej, det var det faktiskt inte. Det är ju roligt. Men jag har gjort en tabbe, då kanske du har knåpat ihop en tabbe. Förstår vad jag menar? Ja, men det har du ju inte gjort. På så vis, sådana tabbar har jag... Nej, jag har aldrig känt att jag behöver det. Och tabbe betyder då? Ja, alltså... Ja, det är väl, säg det bara. Revolver, pistol. Jag tänker att det är inte lite tyngd. Det är en pistoljävel. Mm. Ja, exakt. Revolver, det går nog inte in på tabbe. Jo, det gör det. Vi säger det. Nej, det är sällan revolver. Det kan vi säga. Men du, Olle, har du en bra dasher då? Det vet jag inte vad det är. Vad tror du att det är? Har du en bra dasher? Har du bra tryck i dasherin? Nej, jag vet inte. Har du skäms för din dashi någon gång? Har du en liten dashi? Stor? Alltså, handlar det om mitt kön nu? Okej. Okay. Ja, nej, men det visste jag inte. Nej. Kön, säger jag. Ja. Eller är det manligt kön? Ja, det är manligt kön. Okej, okay. Ja, det borde det vara. Har du en bra dashi, eller? Det ska vi inte. Jag... om den är bra... Alltså, till... Är du nöjd med den? Ja. Ja. Ja då. Den är ren och fin. Ja. När jag tycker att det... Är fel. Ja. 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 Jag har så jävla dåligt tålamod. Jag måste liksom... Ja, men det är bra. Du, jag orkar liksom inte vänta. Det är också en grej som jag tror att Anna... Jag har ju sett några intervjuer med dig. Och jag har ju suttit själv så här och lyssnat på dina intervjuer. Bara, kom igen nu. Och så vill jag ge dig tid. Jag vill inte vara den där otrevliga. Jo, men det är skönare. Hjälp mig. Till klockan går liksom. Be om hjälp är något som alltid är bra att kunna göra. Hjälp mig. Jag hjälper dig. Så fort du vet ett ord jag ska säga, säg det. Då säger jag det. Vad satt din polare och skrek hela kvällen? Första kvällen du skulle träffa din tjej? Nej, det var inte första gången vi sågs, för då kände vi varann. Okej, okay, men när hon skulle komma till någonstans vid Slussen. Eller? Ja, mellan Slussen och Mariatorget. Att jag inte kommer ihåg det nu. Nej. Men jag kommer komma ihåg det. Södra Teatern. Nej. Kan vi bara skita i det? Ja, det vad satt du och skrek när du nej, väntade? Nej, det var Daniel som skrek. Jaha, vad var det direkt Daniel? Direkt Anna kom dit. Så skrek jag. Och han var ju packad och det var hans dåvarande tjej också. Jag var nykter och Anna kom in. Och han skrek, ni ska knulla! Och så fortsatte det var 50 minuter. Ni ska knulla. Och då hade ni träffats. Men liksom, vi kände varandra. Men ni var officiellt inte ett par på något sätt. Nej, och det hade aldrig varit något. Jag hade men blev det något ända sen första gången? Ja, det slutade med en kyss. En kyss slutade vid med? Flipprarna. Ja. Vid flipprarna. Det vet inte jag om det är en korrekt svenska, men jag kommer släppa igenom vid det. Vid flipperspelen? Ja. Innan Anna skulle gå, så blev det en kyss. Vi var väldigt förvånade båda två, och den var så god, kan man säga det? Ja, det kan man säga. Ja. Ja, den var god. Ja, men alltså det var något liksom... Men varför tog ni inte fasta på det Daniel så gärna ville? Vi gjorde det sen. Ja, ni gjorde det sen. Oh, ja. Men utan att Daniel behövde säga det, så att säga. Ja. Ja. Ja, då var inte han... Eller var han med den? Nej, han var inte med. Nej, men då nulla! Var så här, nulla! Nej, så var det inte. Så, han har aldrig varit med. Nej. Det är han aldrig någon som har varit med. Han kanske vill. Nej, Daniel vill inte vara med alls. Nej, det kan jag gå i god för. Har du mycket pengar då? Ja, det tycker jag. Ja. Ja, men få som säger det. Få som kan säga sånt. Alltså, om man ser... det har jag. Ja. För ett tag sedan... I min värld hade du redan svarat på den frågan. Ja. Nu är vi där igen. Ja. Shut the fuck up. Okay. Hur uttalar du Australiens huvudstad? Säger du Sydney eller Sydney? Ja, nu säger jag inte det, för då skulle jag ju vara fel ute. Vadå då? Tänker du att det är Australiens huvudstad? Vad säger du då? Jag säger Melbourne, tror jag. Är det rätt? Eller vad är det då?
Är det, nej, då är det... Jag älskar att ja, men jag tänkte att han inte skulle fega ändå. Då är det... nu kommer jag inte på vad den heter. Säg vad den heter. Tycker då. Du att det här är jobbigt nu? För du vet ju att du har fel nu. Ja, jag vet. Och du vet att det här kommer komma med i klippet. Ja. Om inte du prompt säger att du får inte ta med det. För då kommer du ju inte med såklart. Det vore ju larvigt. Nej, ja. Men, jo, nu rådnar jag lite. Men jag tänkte också, jag ska inte fega... Nej, men säg det bara. Men jag kommer inte ja, du sa Melbourne, ja. Det, nej. Canberra. Eller jo, det gjorde jag. Canberra. Aha, tack. Mm. Men bara för så här, bara för sakens skull, hur säger du? Sydney eller Sydney? Sydney. Sydney, ja. Vad säger du? Nej, men sen klipper jag. Tar jag bort det här emellan. Oh. Usch. Det gör jag inte, det gör jag inte. Nej, som om det skulle vara sämre. Nej, jag vet man inte om det. När jobbade du senast med en skådis som hade dålig andedräkt? Intimscener eller sexscener, då tänker jag att enda nyckeln är att prata om det liksom ganska direkt. Jaha, hur menar du då att prata om det? Jo, att speciellt, nu för tiden så är det mycket vanligare med, vad heter det, coacher till sådana scener. Som Daniel var, när han satt och knulla. Ja, det är ju coach på ett helt annat vis. Ja, det är en annan coach. Ja, det är det. Ja. Det är privatlivscoach som funkar när man känner varandra väl. Mm. Nej, men det har aldrig varit ett problem. Nej. Att få faktiskt. Eller att inte få? Det är så mycket tekniskt. Ja, men jag vill förklara. För ja, det är så mycket tekniskt ofta ju. Ja. Så att det är... eftersom jag inte jobbar med den sortens film. Nej. Där man ska ha det. Det är annat att tänka på. Ja, det är inte liksom... Men vad det gällde din första andedräktsfrågan så går jag via mig. Ja. För just andedräkt, det kan ju vara känsligt. Ja, jävla lång utläggning från andedräkt. Ja, men du har ju ställt massa ståndfrågor och sånt. Ska vi nöja oss så då? Det är inte bara mitt fel. Nej, det är inte verkligen roligt. Är det din grej att hitta på det här just nu? För då har jag tydligen aldrig sett till slutet. Det är min grej. Det var fint, Olle. Tack. Det var fint. Det var jättefint. Det är ändå roligt att du tror att jag hittar på det här i stunden. Ja, men det hade ju varit en udda. Oh. De är fräsiga. Tack. De är fräsiga, Olle. Tack för att... jag vet inte, jag kanske... Ja, nej, men okej. De funkar på dig. Tack. Tack för att du kom hit. Tack, Olle. Tack, Martin. Hejdå.